Den är röd. Filmar du? Ja. Vad ni? Du spelar inte fort nu! Runkafrikanen kom! Ja, det är där till här till stenskott. Renskitas nedslopp, kom! Vilken ni ska kalla det? Jag till norr utan mig, 3,8 kilometer! Dra ditt arsle baklänges och så går det och skjut han! Va? Jag kommer dit. Jag ska skjuta upp älgen i rövhålen, kulan bara sprut ut genom ögonen! Sen ska... Klart skit, stenskott! Alltså mitt knä var ju något C-pedant, det är ju fan... Jag är för här! Jag kör om. Åh jävlar! Det var fan genast mycket bättre bild när man började filma. Yes. Nej. Nu kommer Anton. Anton! Godmorgon! Anton! Anton! Nu är jag här också! Men han får press. Inte döma han. Skjuta! Han deffar! Han deffrosar din jävla CP! Ska du trycka på ready-knappen? Trycka! Inte mer på den! Inte på den! Oj! Jag tror att det är folk här. Okej, Jesper! Lukas, håll käften! Just det, fläskkoncept. Du är som, en rad reben, Lulle. Vad sa du? Rad reben? Det här är inte ett ord. Det är jävligt bra, alltså. vad heter det? Fuck you. Stick! Stick! Nej. Oj. Men Lukas! Vad? Du kan inte vi rädda dig. Ja, verkligen inte. Käpp dropp! Lukas! Fattar du dåligt eller? Droppen! Här om någon vill höra, jag vet inte fan. Vi hade nyss ett dropp. Hjärnkirurg. Ja, det är våra kamrater här som är med oss och spelar. Vadå? Vad fan har jag gjort för fel? Ja. Kommunikation, vet du vad det är Lukas? Social flexibilitet, vet du vad det är? Nej. Och så måste du ta hela fönstret när jag står där och pikar. Gå dra! Vad fan, ta mitt fönster nu då! Gå ner, gå och sätt det där nere! Men vad sa jag till dig? Gå och lägg dig! Jag är för fet, jag tar min... Ner för trappen! Gå till köket där du är hemma! Jag är ju här liksom. Varför är Lukas? Han är alltid så jävla sent där vi är. Hela... Slå sönder det. Snäll du upp dörren, nu vet ju för fan hela servern att vi står i detta hus. Det är som att ta en jävla megafon och skrika, här är jag, här är jag. Kan inte sätta det här? Det här är som ett ditt rum, kom in. Kom in fan när jag säger att du ska komma. Här, där, sätt dig i det där rummet. Och så sitter du där. Vafan, jag rör att det låter ju ändå. Jag tror att jag kommer stinka ändå. Stäng dörren och rör det toan! Det finns inget dörr! Jag har rivit sönder den! Förbannat, han har ju rik, kolla! Vänta, gången! Domjärnen! Han har rivit sönder hela domjärnen! Vafan! Vad pissar du med? Vad har du på med? Men vad är en? Jag är dålig i magen! Hallå, du är inte dålig! Sluta äta bajs! Jesper, jag tror vi måste dra. Ska vi dra utan honom? Vad fan sa vi om att gå ut ur det där rummet? Ah! Ta han! Ta han! Vad där? Anton, har du sköld? Nej, vi landar ju för fan nyss. Vad tror du? Är du dum eller? Har du sköld? Nej, för vi landar nyss. Tänk, snälla! Nu är vi på liv och död här. Förlåt. Flytt.
Vad fan vem skjuter på då? Han pysslar du med? Du vet ju jävla. Jag dödar ju två nu. Jag dödar ju två. Jag tror att han är bäst nu eller? Du finner ju inte av med två skott. Så vad fan? Rulle du på tvåan? Du är på tvåan? Jag skiter här. Jag håller inte. Jag måste spara klippet.